Höjdpunkter tittar vi på nu. Jens Jakob gjorde sitt första mål för Linköping. På passning från Jos Lilja. De var involverade också där. Några sekunder senare så kvitterade Peter Samorski för Örebro. Han har ju fått bra utdelning. Två mål på lika många matcher sen återkomsten. Sen Brock Little i förarbetet fram till Jonas Junland som sköt och styrning Andrew Gordon. Allt det här i den första perioden. Junland assisterade sen fram också till 1-3. Den gången var det Garrett Rowe som styrde in. Och Rowe målskytt också han för första gången på 8 matcher. Libor Hudacek, fint avslut fram till 2-3. Sen är upptakten på den tredje perioden. Samolski där först och Bo Pettersson fram till Henrik Lövdal. Som lämnades omarkerad där. Det var ett byte. Lövdal påpassigt framme. Pettersson såg Lövdal. Sen är avgörandet. Sörensen bryter in och Lilja där på retur. Pucken kommer tillbaka in mot Hudacek via Squire Skrisko.